Nyfiken på Sverige. Det bor 10 miljoner människor i Sverige. Det bor 10 miljoner människor i Sverige. Sverige är ett smalt och avlångt land. Sverige är ett smalt och avlångt land. Det är ungefär 150 mil långt och knappt 50 mil brett. Det är ungefär 50 mil långt och knappt 50 mil brett. Sverige är en demokrati. Sverige är en demokrati. Du är fri att tro på vad du vill. Du är fri att tro på vad du vill. Både mammor och pappor jobbar och tar hand om barnen tillsammans. Både mammor och pappor jobbar och tar hand om barnen tillsammans. Det är förbjudet att slå barn. Det är förbjudet att slå barn. Julafton firas den 24 december. Julafton firas den 24 december. Midsommarafton firas i juni. Midsommarafton firas i juni. På fredagar är det fredagsmys i många familjer. På fredagar är det fredagsmys i många familjer. Det fikas mycket i Sverige. Det fikas mycket i Sverige. Många som bor i Sverige är medlemmar i en förening.
Många som bor i Sverige är medlemmar i en förening.